God morgon gänget och välkomna till en ny vlogg. Idag är det torsdag och jag sitter i soffan faktiskt, vilket inte hör till vanligheten. Jag brukar ju alltid åka och träna på morgonen så att jag har det liksom avklarat. Men jag har sovit så dåligt i natt så att jag är så trött. Alltså ni vet när man verkligen känner att man liksom är fysiskt och psykiskt uttömd på energi. Det kanske syns liksom på mina ögon att jag är typ... Det är inte så att jag är tårig för att jag är ledsen, men jag är typ bara matt. Men i alla fall, jag tänkte att jag skulle starta en ny vlogg. Som jag tänker kanske ska hålla på idag och imorgon, troligtvis. Men jag ligger verkligen i framkant i skolan just nu. Vilket känns jätteskönt och välbehövligt. Speciellt när man känner sig lite liksom omotiverad överlag. Men så att jag har egentligen bara en grej som jag ska skriva lite på. Förhoppningsvis skriva klart idag. Men om inte annat så kanske jag skriver på den imorgon också. Och sen ska vi faktiskt plocka ur vårt växthus idag. Eller jag ska plocka ur vårt växthus idag. För att vi har sålt det. Och nu tänker ni säkert så här, vem är så dum att de säljer ett växthus? När gurka och tomat och allt sånt skit kostar liksom miljoner. Men alltså jag har typ tappat den här odlingsinspirationen helt. Så att jag kände att det där växthuset, nu är det liksom tredje året. Ja, det blir tredje sommaren vi bor här. Och det där växthuset typ bara står. Och vi har nämligen, barnen har nämligen fått en sak av min mamma och hennes gubbe som ska ta växthusets plats. Och jag tänker att jag ska visa er den för att det är faktiskt väldigt roligt och en grej som faktiskt gör mig lite glad. Men så att jag tänker att jag ska faktiskt visa er den saken när vi ändå ska gå ut här om en liten stund. Solen så ska jag visa er någonting. Så, det är nämligen så att barnen har fått en... Barnen har fått en lekstuga av min mamma och hennes gubbe. Den kom, landade på våran tomt i tisdags tror jag. Vad är det för dag idag? Idag är det torsdag. Inte igår, i förrgår. Ja precis, den landade på våran tomt i tisdags. Och här har vi den. Det är nämligen så här att den är begagnad. Så den är köpt av några som sålde den för att deras barn hade växt ur den. Och vi såg den på marketplace och jag skickade den till mamma och de sa slå till. Och så gjorde vi det. Så det är en begagnad lekstuga och den är jättefin. Den behöver absolut lite kärlek, vilket ska bli så roligt för att det är typ... Alltså jag känner mig så peppad på det här projektet. Men jag ska visa er hur den ser ut inuti. Så, då ser du, den har ju liksom en liten veranda. Och här tänker jag att vi ska köpa lite blommor och ställa och lite så. Den ska dock inte stå här, utan den ska ju som sagt flyttas dit så småningom, så ni vet. Men så man går in här... Och här har vi en del. Och de förra ägarna har faktiskt dragit el här. Alltså ni ser, det är jättesmutsigt. Det behöver verkligen städas här. Men de har faktiskt dragit el här. Så småningom, om man vill, kan man använda... Så man kan tända lampa. Lampan är där. Den här ska vi ju byta. Ta bort. Den är äcklig och ful. Men så här är första rummet. Så man kommer in innanför den här lilla dörren. Och här tänker jag... Ja, att vi ska ha ett litet bord. Och här har vi ställt in köket. Den här lilla kryddhyllan fyndade jag begagnad igår. Förhoppningsvis tänker jag att den ska stå här. Men vi får se vart den hamnar. Men troligtvis blir det här en kökshörna. Och här tänker jag att man kan ha någon liten typ hylla eller något. Så tänker jag att Rille får... Eller Rille eller Uffe eller någon får snickra ihop en liten hylla här. Som man kan ha för att jag har fyndat lite grejer på Tradera. Men så här... Inne är första rummet. Här ska det faktiskt målas. Alla de här
hålen ska spacklas igen och så ska jag måla väggarna. Eventuellt att det också blir tapet. Vi får se. Det kanske blir så att det blir tapet här inne eller så blir det målat. Och sen har den en extra del. Och det är den här lilla delen. Vi tänker att det här så småningom ska komma att bli en kiosk. Och så finns det en liten utgång här också. Nu är det låst här. Men här är en utgång. Det är ju alltså så pass högt i tak på den här leksaken att jag kan stå upp, vilket är ganska härligt. När man vill kanske leka med barnen här inne, att man ska kunna stå här. Men så, jag ska visa er här utifrån. Men så den här delen kommer med största sannolikhet att få bli en kiosk. Men jag tror inte att vi kommer hinna med det här projektet i år, eller jag, för att det här är mitt projekt. Utan vi kommer nog fokusera på den här delen. Jag hoppas att ni hör mig, men barnen är alltså supertaggade. De pratar om lekstugan hela tiden. De vill gå ut och leka lekstugan. De undrar om inte vi kan leka lekstugan innan vi går till förskolan. Så att det ska bli jättekul. Alltså jag är så tacksam att mamma och Uffe köpte den här till dem. Så att nu är det bara att med hjälp av lite enkla medel liksom bara rusta upp den. Tänker jag. Så småningom ska den bli målad också, men det blir nog inte gjort i år. Kanske till hösten, eventuellt, vi får se. Men nu är det dags att ta itu med projekt. Projekt. Vad fan heter det då? Växthus. Där, här hörni, har stora grejer. Det känns absolut lite vemodigt att göra sig av med växthuset, men det kommer inte till användning. Och då känner jag att det är mycket bättre att någon annan får ta över det. Som kommer att använda det, tänker jag. Så nu ska vi försöka plocka ut allting. Vart allting ska stå, det vet jag inte. Men mycket lär väl hamna i lekstugan tills ja, vi har någon annan plats. Put it out with water, but now you're drowning. There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying or be like you, but I don't wanna be like you. There's been a whole lot of trying, whole lot of crying, whole lot of telling me I should be dying or be like you, but I don't wanna be like you. 'Cause I could do better, I could do better. I could do better than that. And you should know better. You should know better. You should know better than that. You're telling me I should go places. You're telling me that I'm Så, nu har jag tömt rubbet. Det tog faktiskt längre tid än vad jag trodde, men nu är det tömt. Det enda som är kvar är vindruvsrankan, och den tänker jag att jag ska fråga om han som köper växthus och vill ha, annars kan han bara låta den vara kvar där så länge. Så nice, så skönt, nu är det klart. Jag ställer faktiskt ut barnens leksaker, nu ska det ju bli kallt igen nästa vecka. Men de får stå ute tills vidare, så får vi ställa in dem i lekstugan sen, om det blir kallt igen. Men då kan de i alla fall, kanske vi kan leka lite ute på tomten. Då var det klart, nu ska vi slänga i oss någonting att äta, sen tänker jag att vi ska åka och kolla i butiker då. Nu drar vi en snabb sväng till vad fan heter det nu då? Jag glömmer alltid bort vad det heter. Skitsamma. Vi drar på en liten loppis. Det har kommit upp på vad det heter. Vi drar på en liten loppisrunda bara till ett ställe här nu lite snabbt. Och sen ska vi hem och käka lite lunch och lite så. En stund senare och jag har precis lekt rörmokare, för att våran tvättmaskin tömdes inte på vatten, så jag var tvungen att kavla upp ärmarna och tömma den själv. Men hörni, jag tänker faktiskt att vi ska baka, och vi ska baka något så enkelt men så ofantligt gott. Jo, vi ska baka typ det godaste jag har käkat på länge. Och det är det här, som inte kanske ser så mycket ut för världen. Men tro mig när jag säger att om man tycker om smaken av cola och salt. Men det här är så gott.
Jag kommer lägga receptet i beskrivningen. Jag har ätit upp en hel sats själv. Så jävla gott. Så vi ska göra mer. Tänker jag. Nu följde inte jag receptet någorlunda så ordentligt, som sagt, jag bytte lite. Men jag använder matberedare, man kunde också använda en stavmixer. Så det man egentligen behöver då, det är dadlar. Så vi ska köra dadlarna. Jag tar en hel påse, för att det stod i receptet typ 10 stycken. Men jag vill att det ska räcka länge. Så, och sen ska det vara typ en deciliter med kokosolja. Så jag tar ju typ... Så, sen kör jag proteinpulver från GAM. Den här heter Delicious Vanilla. För att få i mig lite mer protein helt enkelt. Istället för att behöva käka det som en shake. Så tänker jag så här, ah, perfekt. När man får i sig lite extra, eller man vill käka någonting gött. Och sen ska det vara... Flingsalt. Det är liksom det är. I själva bollarna. Förstår ni hur enkelt? Och det smakar cola. Jag har det ganska mycket. Sen, som sagt, ni, you do you. Kör vi. Så ser degen ut. Och nu ska den in i kylskåpen en stund. Jo, för sen när den har stått i frysen en stund så ska man nämligen plocka ur bollarna. Koka upp ett vattenbad. Jag vet inte om det syns här i bakgrunden. Nej, det gör det inte. Här borta ett vattenbad. Med, nu ska jag visa. Då ska man ju alltså ha mörk choklad. Och jag som gillar sälta tog alltså Garants egna mörka choklad med havssaltsmak. Så att då får man in sältan även på chokladen. Och jag tror att det typ gjorde hela upplevelsen typ 10 gånger bättre. Jag har verkligen inte gjort någonting nu en bra stund. Det är någon slags tyngdkänsla i kroppen. Jag bara känner mig matt, jag känner mig deppig, jag känner mig trött. Vilket är konstigt, man tittar ut och det är strålande sol. Men jag antar att det är att jag har sovit väldigt lite i natt. Och att jag bara känner att fuck it. Det är mycket känslor. Men... Klockan är faktiskt 3:15 nu, så jag ska snöra på mig skorna och sen ska jag ta en promenad och hämta barnen på förskolan. Sen kommer min mamma förbi sen och lämnar min hund som hon har haft nu ett par dagar. Det blev ju typ noll filmat igår. Som sagt har haft några dagar när jag typ inte har känt mig rent emotionellt på topp. Och igår var också en av dem. Så att det blev... Jag vaknade ungefär vid 7:30 av att Rille kom in och väckte mig.
Och vi har haft en skitnatt. Barnen har tjafsat och hållit på. Vi har bytt plats, så jag har legat i min säng, sen har jag fått byta till barnens säng, sen har jag fått byta tillbaka till min säng, och sen har Leon kommit hit, ja. Och Stella har legat hos oss en stund, sen har hon bytt plats, ja, ni hör ju. Så att man har ju sovit lite halvdåligt. Rille åkte hemifrån strax före 8. Han ska hjälpa sin mamma som flyttar idag, och sina syskon som hjälper till. Så att jag är själv med barnen en del av dagen. Det är skittråkigt väder ute, så att man vill inte gärna gå ut. Annars hade jag tänkt att om det var fint väder så skulle vi plocka med oss lite leksaker ut och ställa in det i lekstugan, så de kunde leka lite där inne. Så tänkte jag att jag kunde städa lite, torka av och lite så. Men jag har väldigt svårt att tro att vi kommer ta oss ut i det här vädret idag. Men det är i alla fall våffeldagen, så att min mamma var förbi igår kväll och droppade av våffeljärnet, för vi äger inget våffeljärn ännu i alla fall, men så vi fick lova hennes, för de sa, och jag har världens finne här om ni undrar, de sa att de inte skulle använda det, så vi fick låna det. Så att jag skriver våfflor till barnen till lunch. Men jag tänker innan det att jag ska baka. Först tänkte jag att vi skulle baka bullar, men så kom jag på att jag saknar en ingrediens som jag behöver. Så jag tänker faktiskt att vi ska baka jag tror vi ska baka tekakor i långpanna. För att vi har ganska dåligt med bröd hemma, och det är en ganska så här enkel grej att baka. Nu har jag och lille man bakat ut brödet, eller bakat ut, vi har bakat degen som ska stå här under och jäsa nu. Den kanske blev lite stampig, jag är lite rädd för att den varit lite för hård liksom. Men what to do, nu är det... Det är inte sällan som man liksom säger, oj vad lätt den släppte liksom från mjölet. Nu ska den stå och jäsa i 40 minuter, så att det är ju en stund. Jag tänker att jag snart ska börja förbereda lite lunch till barnen, det blir alltså våfflor. Och då är det så här färdig våffelmix, jag orkar inte, jag fick den av mamma. Det blir perfekt, så jag ska bara vispa lite vispgrädde och lite så. Men jag ska ta undan det här först som står och stökar, tänker jag. Här, och så nu ska den jäsa i 30 minuter till ungefär. Jag ska sätta igång ugnen. Sen ska jag slänga in brödet i ugnen, tänker jag. Så. Och under tiden så håller jag på att steka lite våfflor till barnen. Så jag tänker att de ska försöka lunch nu här alldeles strax. Jag har skruvat upp lite jordgubbar, så det blir vispade jordgubbar och sylt, tänker jag. Jordgubbar menar jag. Det stod att det här brödet skulle vara inne i 20-25 minuter, och mitt bröd var inne i 10 ungefär, knappt 8 minuter skulle jag säga. Och jag fick ta ut det nu, för annars hade det bränts. Och jag har använt en sticka och känt, och alltså det är helt torrt. Så att det kan ha varit så att degen varit lite hård, och därmed så var det liksom ganska kompakt, så det behövde inte ha så länge. Men det är i alla fall klart, och det blev väldigt fin, tycker jag. Så det bästa med det här brödet är att man verkligen bara tar en bit och bryter av, och sen smörar man på, och ja, och det funkar skitbra att frysa. Så att det här själva liksom receptet kan jag verkligen rekommendera. Sen om jag lyckades idag, det tror jag tyvärr inte. Men
det luktar gott i alla fall. Det luktar typ som tekaka. Det är ungefär samma recept i och med att det är sirap i, vilket det brukar vara i tekakor. Så, nu ska jag faktiskt sätta mig ner i soffan en stund. För nu har jag hållit på och stekt våfflor och bakat bröd och ja. Så att nu vill jag bara sitta ner en stund och titta på barnen när de leker. Jag glömde totalt bort att avsluta vloggen igår. Jag sitter och redigerar den nu. Det är alltså samma dag som jag tänker att den ska komma upp. Och jag glömde att avsluta igår. Och det har helt enkelt att göra med att vi fick ett kräksjukt barn här hemma igår eftermiddag. Jag kände nog på mig att det var på G. För att hon var risig i kistan så att säga redan på dagen. Och sen när klockan var typ... Ja, när var det typ middagstid eller? Ja, typ middagstid. Då bara hör jag att hon ropar och bara, mamma, jag har kräkts. Då hade hon kräkts, stackaren kräkts ner hela soffan, hela sig själv. Så det var liksom bara ställa sig och börja tvätta och plocka ur reglet på sig. Värsta gasmasken. Och ja, det var lite kalabalik, men det gick. Stella och Rille sov i barnens sovrum för att alltså, vår matta i sovrummet klarar ju inte kräk. Då får vi slänga den. Och jag och Leon sov i våran säng och det hade väl egentligen bara kommit lite vattenuppkastning på morgonen typ. Annars håller hon inte kräkts mer, men hon är lite hängig så att vi hoppas på att det får fortsätta så att hon får behålla i alla fall. Hon har faktiskt käkat både frukost och lite mellis och lite glass här och fått behålla allting, så att vi hoppas att det får fortsätta så. Nu ska jag redigera klart den här och så kommer ni förhoppningsvis få den innan lunch. Klockan är 12 nu så att det var tydligen lunch, men ja. Hejdå!